Och som sagt att jorden är platt. Vad kommer här näst? Ja, kör nu Stephen Hawking. Jag är riktigt trött. Vad jobbigt det är. Så jobbigt. Thank you.
håller på med. Ja, det gick snabbt där faktiskt. Det var så... Alltså en jävla feeling i fingrarna, det känns som att bromsen alltid var perfekt. Ja, jag tyckte fan min bara, ta fan inte. Ja, då vill man inte, det ska vara bra feeling, annars är det ju obehagligt. Då kanske löften som en jävla babe, eller?